Häromdagen fick pensionärsorganisationen PRO nya grannar. Nya Galaxen. Det är ett bra namn. Galaxen är ett bra namn. Så Nya Galaxen är väl... Det är nytt. Och så blev ABF ungdomsgård mitt i alltihopa. Ja, kanske inte riktigt, men ett rockhus eller musikhus i alla fall blev det. Och invigning blev det. Förekommer det på andra håll i ABF sådana här verksamheter? Är det något nytt i just Sollentuna? Nej, alltså ABF har ganska stor musikverksamhet, även om andra studieförbund är lite bättre tror jag. Men det här är väl lite unikt för det här området Sollentuna om nej då, att vi gör det på det här viset. Hur hittar man till Nya Galaxen? Jo, man siktar in sig på Norrortsleden vid Häggvik. Man kollar att tunneln ligger kvar. Ett bra riktmärke är också Häggviksrondellen och då är man nära, för där ligger den Nya Galaxen. Vi börjar idag med invigning för musikproduktion och rockband och såna här grejer. Och den 18:e då har vi ett stort disco för ungdomar då emellan, från 7:an till 9:an. Och vi har väl gjort så att vi har slagit ganska stort. Vi har tagit en kille som heter Moren och det är en väldigt känd DJ. Han spelade på det här unga 08 eller vad det här i stan. Pengarna ifrån då? Ja, det finns som vanligt inga pengar i den här verksamheten, utan man får ju försöka styra budgeten efter vad som kommer in i biljettintäkter och såna här saker. För att, det är mycket frivilligt. Ja, sen är allt arbete ju frivilligt arbete. Jag är van, 11 år på Galaxen i Edsberg med frivilligt arbete. Så du kan det här med social ekonomi? Ja. Vad var det som gjorde att ni valde att gå in just i Galaxen-projektet? Det var väl, jag kan säga att det var Tommy Ström som övertygade mig.